Vi ska spela en bana. Vilken bana ska vi spela? Idag ska vi spela kackerlackan. Nej, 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 nej. Men knockar du? Nej, men nej, men nej. Jag vill inte spela den här banan. Nu ska jag lägga ut en bild på Instagram att jag är live. Jag får snacka. Vart fan är mitt... Åh, nej, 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 nej. Åh, nej, vänta. Det här är min brorsas konto. Och det är massa konstiga jävla inställningar. Fuck, nej, nej, nej. Theodor. Men vart fan öppnar han konsolen då? Det är ett jävla joke. Vart öppnar du konsolen? Konsol? Vart enablar du konsol? Nej, Theodor. Nej, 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 nej. Och nu börjar gamet. Fuck, fuck, fuck. Hello, guys. Hello. Hallå, mannen. Hallå. Hi. Är du svensk? No. No, no, dansk. Du är svensk. Ja. Ja, ja. Köttbullar. Are you guys from Sweden? Ja, jag är svensk. Yes, I am from Sweden. Ja, yeah, okej. Okay, men varför... It's a Scandinavian team. From... Yes, exactly. Men vad fan är det här? Woho! Nej! Brolla, fucking vet du! Sounded like a Swede. No, I'm from Norway. Yeah. It's like the same shit. Yeah, I know. Yes, jag trollar av! Denmark is more... No, not the same. Jag ska fråga dem om de vet vad god jul är. Om de så här följer trenden liksom. God jul, ni vet, alltså ni vet vad det är, va? AFK. Du måste ju dra fram skärmen till max liksom. Guys, what the fuck is god jul? God jul, you know that hashtag? Yes. People use in their name on Steam. Yes, we know. Yeah, what the fuck is that? I see it everywhere. It's something better. It's a G-O. J-O-L? Yeah, yeah, exact, exact. I think it means, Merry Christmas. Christmas or something. Yeah, Merry Christmas. Yeah, okay, but who's like the owner of that? Sampe vet for. On Twitch or? Yes, and YouTube. Ah, okej, okay, nice, nice. Asså! Åh, herregud, asså! Jag ska säga slutet av videon att jag är sant och att jag räcker och så vidare. Det kommer bli fett, fett nice. View model, ska vi se här. Z-3, Y-3 tar, tror jag. Okay. Folk frågar om min view model, så jag har den, det är bara... I go mid. De tror på riktigt att jag är norsk och att jag... Vi vill... Åh, herregud, det är så jävla kul. Det är så fucking kul där. Jag heter Brollan. Brollan fucking V2. Men det här jävla crosshairet är ju fan asäckligt. Vad fan håller jag på med? Oh my god. Jag måste ändra ljudet. Vad fan är det här för något? Go to shoes. Audio. Oh, this is so too easy. Yeah. We're gonna win 16-0. Nej, nej, nej. Guys, I'm global. Nej, är det Sampe? Bomb is down, come on. Reload. Nej, jag tycker inte det är reload bara för att säga såhär. He's planting. Ja, men... Det är fake! East boy. Åh, nej, de tror... Alltså, nej, hur fan? De tror att de vet... De har kommit på mig. De kan ha kommit på mig. Åh, nej. Det är så fucking, det är så sjukt. Vet du kepsen, hämta vi. Just a cheap weapon. The official vet på keps, let's go. Yellow, you got a many money. Jag måste dock byta klosser, det här är fett äckligt. Men har vi bott? Nej! Nej! Knas! Oh, ja, men vänta, det är lugnt, det är lugnt. Nej, jag går in och byter klosser nu, vänta. Tar vi get right, sätter en plupp i mitten. Och så tar vi bara här för att duga. Det är jag alltid när jag inte har någonting att göra. Jag har glömt att dra inte gott folk. Hur läggs man som mina samfunn? Jag kan skriva till en ny liten video. En smurf-video, vi kör smurf. Så här har vi ett smurf-komp på cash. AK kackelackan som jag kallar den för då. Jag tar botten, jag måste ta hand botten, är det ett skämt? Jag tänkte visa de här hur man lirar. Glöm inte att lämna en like på den här videon om ni ser fler smurf games när jag smurfar. Och typ prenumerera på kanalen om ni redan gör det. Så blir ni en... God jul, kan man säga så? Nej, jag ska bara. Det är nice, det är nice. Guys, I'm lonely at again. Oh, lägg en sub helt enkelt om ni inte redan gör det. Oh fuck me, why didn't you fucking give information, noob? It's sorry. You didn't give me information. Why didn't you give me information? I don't know, sir, bro. I slutet ska jag bara snacka med micken och bara men tack så mycket för att du kollade på den videon, glömde att lämna en like. Jag ska fucking pranka dem här. It's... Oh, I'm so sorry.
Åh nej. Ja, nu köper vi och vinner lite runda. Alltså vi fan vinner lite nu. Alltså, nu jävlar ska jag visa att jag är global elite egentligen. Fast egentligen nu är jag supreme bara, men nu jävlar. You sound like Sampe V2. Who's that? A youtuber. Oh, okej. Okay. Nice. Nej, det kommer. It can't be you. Is it the hashtag guy? Yes. Okay. Get the auto sniper. Han tror att det är jag. Jag fattar inte. Är grön svensk och de andra inte? Mannen. Oj. Smart for play guy. Are you guys from Denmark? Yes. Yeah, vi är. Yeah. Är du för? Och han är från. And I am from Sweden. Torstämning, köttbullar. Yes, köttbullar. Coming. Everyone. Jag ska spisa lite. Coming. Nice job, home. Okay, Jimmy. You got the time. Woo! Nice. Main rank, silver. Silver. What the fuck? This is my main rank. What the fuck are you talking about? It's also my rank. What rank are you guys? Silver elite. But I have a counter where I am MG. Then you're cheating, I think. What? The bomb is down at connect. You are lying. Me. Yes. No. Men vart är det ett skämt eller gömmer han sig? Is this some kind of joke or what the fuck is going on? Oh, he's busy. He's busy. Brolam. Brolam. V2. Brolam. Brolam. V2. Oh no! Why is he so dumb? Oh no! You know Brolam is? No, I don't. Yes, bro. Brolam, the fucking no namer. Nu är det confirmat alltså. Man vet en fucking sample vet vad. Nej. What the? Oh my god, one holding connected green. Nice, bro. Yellow, you're playing pretty. Pretty what? Pretty nice. Pretty good. You know. Är du sample? Nej. What? You're playing pretty nice. Thank you, dude. You're welcome. What are you saying, Greek? It in English. Or you some V2. No, bro. Alltså nätet, jag tycker fett synd om han. Alltså i slutet jag kommer bara, mannen, tack så fan för att du kollade på den här videon. Glöm inte att lämna fet jag like, tumme upp. Så hörs vi och syns. Wait, Brolam, can you say something? Hello? Okay, green, can you say well, green? Whoa. What the fuck? Oh, that's pretty cool. Do you know what Kachapo means? It's a fucking baby in the background, what the fuck is... Yeah, it's a baby, I am in a doggies. Oh, for real? It's school for baby. Wait, what? Wait, are you playing Counter-Strike on a baby school or what the fuck are you talking about? Yes. Go ahead. No fucking way. I am playing Counter-Strike on a baby school. What the fuck? Oh my god. No! Your baby. What the fuck? No, bro. Det vi tror oss vi kapsen, dra på oss ollamössan. Typ, vi kan panga lite bättre. Nu har vi ollamössan på oss, nu jävlar. Nu pangar vi noobs. Let's go. Oh my god, he's behind the box, you know. Oh my god. Go him! Fuck him up! Oh my god! Guten halv. You can got him! He's right! Oh my god, you didn't get him. Wait. Back this shit, I'm out. Do you hate Russians though? I love them. Jag skriver sus-salt. Kolla vad skriver chatten! You know, sus in Denmark is sauce. Oh, nice. Du är fan sampe. Sus. No, what the fuck are you doing? Sorry. Kill him. Take an AK because we don't want to lose this. Are you saying that we are gonna lose this game or what the fuck? No, we're going to win. With Zuze. We're gonna lose all of them. Why didn't you fucking sus? Oh my god! Alltså jävlar! Oh my god, bro! All right.
Ja, men jag vill bara säga, jag är Sampo, jag räcker en video, så tja, god jul på er. I just ranked up to silver elite master. Är du grön, grön, är du här eller? Grön! Grön! Yeah. Grön, vart är grön? Guys, grön. This is going up on YouTube, search on this, okay? Oh my god, hello YouTube! Hello! Green! Green, are you here? Nej, va? Nej men va? Skämtar du? Jag förväntade mig så här värsta. Oh my god, wow, what the fuck dude? Bicep, oh, I'm going out, fuck this shit. Jumping out of this window, bro. Ja, det var något jag förväntade mig, men han kanske inte gillar mig så mycket. Men ja, ja jag förstår. Nej men god folk, om ni har allt för den här videon, hoppas att diggar den på något sätt. Glöm inte att lämna en fet jävla tumme upp. Och glöm inte att prenumerera på kanalen om ni redan gör det. Glöm inte att följa min Instagram, heter Sampa1 där. Väldigt, väldigt king och lägger bilder. Så bara in och följ på Instagram. Kan den hålla käft? Ni kan gärna kommentera typ någonting jag ska göra i nästa smurfvideo. Typ så här, vi kan bana lite grejer. Typ om jag ska något skoj, om jag ska ta med någon kompis eller någonting. Om jag inte ska köra själv liksom. Det var allt för mig och den här videon, glöm inte att ha det bra. Syns vi i nästa video.